Sista dagens jobb då. För en ny eventvecka. Är det? Jag kan inte sova. Fan, kom igen då, bubbel. Spinna like a wheel. Får jag någon bil eller vadå? Så jag har inte någon plats för mig längre. Ståndplats. Jag är fullt av allt. Ståndplats. Jag har fullt av det här garaget. Vad är det här? Ha! Italy LSX. Det är fullt rönt. Grått Italien, RSX. Ståndet vinner. Jag vinner bilen fan! Stånd. Ja, det är plats. Glott Italy RSX. Den jag har förut. Den jag köpt. Okay, the networks are down. Och den jag köpte på Lucky Wheel, på... Och den jag köpte på... Köpte på... Rea förut. Prime Game Rea. Lite brott i Italien. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Italy LX. I got förut. I har den förut. Den har jag förut. Jag har den förut, det vet jag.
Här är GTO. Vitaly RS. Vitaly RS. Eller? Fullt här också. Eller vann jag en bil jag inte har förut. Jag vann en bil jag inte har förut. Såna nice. Italien. LSX. I'll get there as soon as I can. Okay, I got jag stuff to do. Jag vann en bil jag inte har förut. Jag vann en bil jag inte hade förut. Snoppstånd. Det här var nice. Jävla nice. Snoppstånd. Nice, fy fan. Snoppstånd. Här är vinstbilen. Oj, stopp. Grott, Italy, RSX. Stopp. Duktigt! Krossar du den stopp. Första stopp. Första jag krossar du den. Grott, Italy, RSX. Stopp, stanna för fan! Stopp. Helvete, jag kraschar! Stopp. Stanna med vansen, klockan. Jag kör för fort. Sportbilar. Stopp. Dyra trä. Stopp. Otroligt, jag vann en bil. Jag vann bilen jag inte hade förut. Jag hade inte den här bilen förut. Och nu vann jag den. Asnice. Stopp. Nice. Stopp. Kolla, den har jag ut något av. Kasta bort massa ammunition. Stånd. What's wrong with her now? Stånd. Oh, nice. Jag bara en bil jag inte har. Stånd. Jag vann en bil jag inte har förut. Otroligt bra. Good to go. Stånd bra. Kukstånd. You got some beef with the ballers or something? Så brumbers. Very nice. Det är rött där. Ståndrött. Det är rött redan. Ståndrött. Så secondary color är röd.
kolla ljudet, kolla ljudet bara. Kolla ljudet bara i alla fall. Stångljud. Säkert när det kallar allt röd. Ha nice. Nice. Det vill jag vara. Ståndigt. Jag har stånd på kuk. Det tar vi. Ta den där snoppståndet. Den tar jag så klart. Den tar jag. Ståndet. Den är fin. Stockis också. Ståndet. Stockis. Ståndet. Jag ser fan inte vad jag gör. Jag ser inte vad jag gör. Röken är i vägen. Se bara massa rök. Orvin. Jag ser bara massa rök. Wow. Triple bar. Very nice, that nice. Stop. Expensive, sorry. Hey, father. Stop. Finding the stock. Stock seems there. Det var second race fits. Stånd. Stånd är det. Det var det stånd. Stånd då. Det är på sidorna här. Ska få vara blå. Ståndblå. Så bilen får vara blå. Snopp. Röd såklart. Ståndröd. Den tar vi. Röd. Va? Jaha, kolla här. Den här. Snopp, stopp. Tre kollar. Varför? Oj, helvete. Står det här? Satan. Kaki. Ståndet. Rumpan. Jäklar. Kolla här. Ståndet. Nice, gold. Kommer den här 32. Oj. Den här, nice. Det är den där konstiga där bak. Med svart där bak. Så är det bajer. Stång.
Stor åt. Stor kuk. Stor stå. Hi guys. Hi guys. Cocky. Howdy. Hi guys. Cocky. That's how it is. Hey. Stone stone. Älskling. Hon var baby. Kina älskling. Älskling Kina. Vad var det? Och där. Vad var det här? Ståndet. Ståndet. Hål stått. Circle med. Respray. Oj, kronbil. Ståndet. Jag kommer att lägga på den där sen då. Lever in här, det blir förstört. Oj, jag har den där. Förra rött, trim color. Åh, stånd. Kolla vad jag ser ut innan det. Kolla här innanför, inuti här. Inuti här, kolla inuti. Kolla inuti här, ståndet. Jag bara tog in. Fråstånd. Rött. Åh, oh, nice. Ståndrött. Ta grace rate lite så. Rött. Stånd. Stånd rött. Rött stånd. Om man tar den här. Om man behåller den här. Stripe här. Ja, stånd. Mattare får jag. Vinnar då. Ståndet. Vinnar ett purple vet du. Så ingen jag ändrar det man har. Om man ändrar sig. Lever in här sig. Ståndet. Här. Det är liksom ingen idé att ha någon färg på. Har den här. Kaki då, har man bara ingen idé att ha. Det är ingen idé att ändra någon färg. Det här vill jag ha alltså. Jag ska bara... Stånd. Spår Kaki. Jag kollar med min kron. Åh, kolla! Jag har kron på den här. Testa. Ståndet. Det finns bara svart. Åh, sen lägger jag krom. Klarar jag att lägga krom på den? Lägga krom och krom ovanpå den här. Ligger in. Det gör vi. Ståndet. Lägga krom ovanpå. Krom ovanpå den här. Lever in där, det blir lite mer metallic. Stånd. Satan, nice. Ståndet. Jag stått då. Är det sådana där grejer har jag? Ja, det är jag.
Ridge Line. Sponsor, it's Thor. No, it's Ridge Line. Stuart Finn. Second ring. Towns. Nice. There! Bunny wing. And there are air wing. Very nice. That nice. It's wood stone. There. Stop stone. Good. Air wing there. Stop stone. Spencer. Careful of bottles. Telvin. The photographer. Wheels are clutch. These tires are hardcore. Too good. Dark smoke. Stunned it, what I. Stunned. Damn nice. So fun than have been for fun. Plot Italy. Stop on cook. Stop. Plot Italy LS. Stunned it. LSX. Kolla nice size, okej nice bara. Kolla här! Så kuk. Stopp. Men jag lever på den. Stopp. Stopp. Stopp kuk. Sen stopp. Sen röd tire smoke. Vad ska jag göra? Jag klantar själv. Varför röda? Rött lys också. Rött framlys också. Rött framlyser allt. Stånd lyser. Rött lyser också. Stånd lyser. Han går hit va? Thank you.
Oh, how do you know? I use it there. Not long pieces. Stånd, rå. Stånd, råstånd. Vad roligt det var. Etta var det va? Stånd, etta. Det här brukar fastna alltid. Det här brukar alltid fastna. Stopp, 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 stopp. Kom igen då, upp då, Slavok. Skynda på dig, Slavok. Men, åh. Sego. Kom igen då, Sego. Sego, kom igen då. Ja, det här alltid passar. Alltid fastnar här, stånda. Här fastnar alltid. Ståndigt. Tokig var här, fan vad fan fastnar. Fan. Fuck. Kom igen i sega fucking spel. Min dag. Så alltid fastnar han på de här. Men kom igen för ballet, fan då! Fan vad sitt hår! Kom igen, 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 äntligen! Stånd! Fan vad segt att gå igång. Kom igen, så fucking segt när man ska åka upp här upp. Upp så fint. Kom nice! Vinner en bil jag inte har förut. Ska ta kort på den här. Ska ta kort på den här. På Insta och Facebook och Snapchat. Stopp, gud. Ja, det var bra där. Det var bra. Stopp, stopp. Stopp, vad heter det då? Grotti Italien RSX.